Okay, good. Are you from Sweden? Huh? Jag har inte sett det förut. Va? Nej. Oj! Vindturbiner. Ja, men jag tror det är nytt. Ja, de har satt ut massor. I mullhyttan. Jaha. I mullhyttan. Windmill, va? Ja, vad heter den? Ja. Vindturbiner. Det är många. En, två, tre och fyra. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 13, 14. 12. Nej. Det är bakom också. Tanisha, railway ni siya nga karaan agianan of train. Nga karon gi honong na so panarang ni kaning bike kanan og hike kanan sa mga taong tambok sama kanamo. Na train aya. Puti nga train. Alphabet train. Ya, manggawas dayon ang mga wildflowers nila dili. Ah. Like fish. Yellow and violet. Ay, sugod na og panalingsing ang mga kahoy o ang mga sana kagingkingan kalibunan. Tugnaw, uy, kung naakasakuan kaning si pangana, landong ba, landong. Pero kung naakasainit, init sa dika, ayo. So, wakay mapilian, malandong o mainit. Landong, tugnaw. Dili landong, init po kaayo. The cherry, manak siya kling, no? The cherry kling, elihor. Den sa, ah. Och sen där är hallon. Den är raspberry. Kanin ka raspberry han siya dritanan. Kana diha, kana, kana, kana. Kanang nanubo raspberry na siya. Wild ba nga? Wala di panom. Ini ang katong flower. Rumber. Ha? Rumber. Inti din her. Nei. Den röd. Andra. Den röda. Eller hur? Rumber. Ay, orange. Para sa kaning. Para sa langgam. Pagkaon. Ang kanis siya kay. Red ba? Tanipod. Berries. Hey, hey, Natalie. Hey, mamma här. Ja, mamma då. Hey. Och titta på. Aha. Railway. Vad är det för nåt? Vad är det för nåt? Ja, vad. Greena kaayo ba nindot kay tan-aon. Fresh, na fresh. Ilang daruhan na yan. Hawan kayo. Tyckte du försiktig där, Hans? För det stupar rätt ner. Ja, ang kanisyang kahoy is apple. Apple. Hawain na han. Apple. Apple na siya. Yang buwak. Apple, apple. Bästa tiden på året. Mm. Ja. Nice weather. Noong nang lakaw-lakaw mi kay. Karon, init. Okay. Unya ugma is uwan. For the whole day. Tara ba? Ang iyang ba, iyang giguba. Yawa siya gihimog bagong balay. Ang iyang gihimog bagong garage. Bright ba? Hej. Jag drar den där. Här. Vad vill du ha? Titta, pappa. Nej.
Det är inte många kvar på den. Blåsa! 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 Blåsa fort! Nej. Försiktigt lang ha! Mamma, hämta nu Natalie ha. Det är intill lang. Natalie, intill. Nej. Vi hämtar, vad heter den? Hon tittar på den här, jo. Den? Nej, den. Ja. Intresserad på den där. Den är ovanligt, den är ovanligt. Det är ont att åka ut här. Aha. Awaha, akong tayo hopon ha. Tayo hop pa, Bingbe! Yob! Tayo hop pa ba? Ha? Kom, blusa! Mikke, Mir! Ja, det är så att man går tillbaka. Ja. Säkert, kan du ha salgidang? Kan du ha ni siya? Hösten. Ja. Natt, åh! In dig! Natalie! Hula! Hula! Kasta den! Den! Blusa! Det kommer på dig, förstår du, om jag blåser där. Kom nu, kom nu! Nyak kari diri ika. Oh, ika summer kan ni. Mapunok diri siya sa buwak do. Wild nga buwak. Är det varm? Ta av den. Ta tröjan. Mm. Ja, mamma ta av. Yay! Hej, hej! Hej, Sabi! Hi! Ja? Kör då och sen kom tillbaka! Han vill att du ska filma det, men det är inte så lätt. Vem? Jobb. Ja. En mass? Lamik är ni i palaugan sa kuan va? Alltså en napp? Ja, men inte båda. Baka, kanding. Om det inte jobb eller han skulle ha den. Kabayo. Oh, sus. Du ska ilan raruhan va? Oh? Masa samir sus kan indot lang. Dago nga tiyang baka, ha? Ah? Lami ka ayog sagbor, ha? Na sila nakitaan niya ako. Oy, na, chupon. Tuon lang ka natali. Nga di man magchupon si Inday. Inday, ha? Ba't kayo, na? Hinta lang. Look at that. Look at that. Vad har hänt på den här, oj? Ja. Köper jag maskerat bara. Det är det som köper skit bara. Det låter det så. Tror jag ska tjäna pengar på det. Det blir bara så och så. Vill du ha? Vänta, mamma letar efter. Här. Så bara, så. Vänta. Vifta på den. Ska jag hämta mer? Många nya bebisar. Sådana där. Det är aj, aj. Ja. Skocka. Skocka. Aj, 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 aj. Det skrot är bra. Det fanns ingenting här förut. Jag har köpt på sig. Ja, så den här traktorn. Ja.
Men de är inte klara än. Vad han håller på, kanske han tänker bli mycket, vad heter den, zombie sen. Ja. Vänta Nathalie, vad mycket kling. Det är inte bra. Gud. Det är så kliar på dig. Ingen mer längre. Ska jag väl vända snart. Ja. Husbil, traktorn. Nej. Vad mjau? Vad mjau? Mjau. Pappa sa, vi ska vända snart. Vi ska gå tillbaka. Vi går till stenarna. Ja, Hans! Vända då. Vi ska vända nu. Gå du förbi stenarna. Ja? De blir inte bitna av dem. De äter blommor, men de går på en sönder träd. Så det här stod träkla. En att det här. Men det är lite sådär stor. Förlåt. Försiktigt lang här. Jag vill köpa så den håller på telefonen. Att den här är så skakigt. Hej! Ja, det är varmt. Ja. Det är skönt. Ja, det är så skönt att ta promenad. Jajamän. Det är fint att vara ute lite. Ja. Andas lite i luft är bra. Ja, det är det. Ja. Ja, det är bra. Det är tur vi har den järnvägen vi kan ta. Ja, ja. Ja, det är jättebra att gå. Att vi kommer ut lite. Mm. Vi som inte får åka någon annanstans. Nej, ja just det. Ja, vi åker. Bara stanna så. Vi åker bara till Ica. Ja just det. Sen får man åka hem. Ja. Det är jag som går till Ica och handlar. Och jag ser när det är lite bilar på parkeringen, då går jag dit. Ja, men om det är mycket nej. Ja, jag passar på de dagarna där det är lite. Ja. Vi får hoppas att det blir bättre snart. Ja. Oh, ja. Hej då! Var är din storebror nu? Han är borta. Men det är så trevliga. Båda två. Varje gång vi... Det är han som sitter där sista. Är det inte han som sa? Nej. Att han skrattar hela tiden på vår barn. Han har inte pratat med honom. Den bor ju i hörnet där. Ja, hörnet, sista. Ja, första. Ja, och sen det är så. När jag går med barnen och jobbar hans. Ja, men det finns träd så det är inte så lätt. Ja, det ser igenom. Ja. Det är lite du. Kommer i solen snart. Snart i solen. Så han sa också, men kör du försiktigt? Ja, alltså hans, när han håller på att spela. Och
vecka så där, så det blir han ramla. Oj, vad hänt, säger han. Ja, man kör försiktigt. Och, vad hänt nu? Han kör inte. Nej. Åh, vad fint ljudet på. Fåglarna. Bird singing. Tidigt morgonen, och det är fint väder. Det går ut. Det är lite mer tidigt. Ja. Nej, jag får se. Hej, du har bara åker. Men han bara rita på dig. Kom då, kom. Han är inte i vägen. Mm. Kom. Jag ska bli är på jobb då. Jag ska bli är på jobb. Ja. Du, hon skrattar. Men jag ska se idag. Ha? Jag förstår inte gulligt. Nej, ibland vet jag inte vad han pratar om. Jävlar varmt det är den solen. Ja, som jag sa till dig. Ja, jag sa till dem. Det, du kan inte välja att du är i skogen. Skogen. Skoga. Ja, det är kallt. Om du är i solen framme, det är varmt. Vad du ska välja? Ja. It's flowers. Ja. Det är inte så fint med alla vindkraftverk. Nej. Den producerar ju mycket ström. Så att... De bygger ju mer och mer. Kan ni berries på ni kör ej? Svart. Ja, oh, utom va? Black. Jobb! Darling, akta, kling. Om man har otur så att killa den här under där. Kan jag dig som har gått den här kring Daruhan? Magkuan din ha mag tabo. Nasi tabo dari oi. Every year October. Ja, de sönta också, tror jag. Det är logen, men det är logen i sommar. Ingen? Nej. Det är jättemycket familj, det är jättemycket stolarna. Okay. Det är ute i möbler. Ja, jag ska få plats och få en besök. Ja. Det känns ju bra. Green, oh green, oh green. Jättelog soffa och jättelog sol. Fan, jag tänkte att jag ska titta där. Ja. Ja. Ja, han var trött, jag var trött. Bye!